Ja, Patrik Ahlqvist, hur är läget denna måndag? Bra, ja. Taggad, lite spänd, ja. Men är som det ska vara, viktig match. Väldigt viktig match. Ska vi ta ett kort snack om lördagen? Vi tjatar upp ett plan från Kalmar till Luleå. Och sen tjatar vi ett plan från Luleå till Kalmar hemma sent lördag. Ta oss igenom matchen. Det kändes som en bra match overall, men att det inte blev som vi ville till slut. Nej, första provningen är bra. Kommer där från en 2-1-ledning. Spelar bra hockey. Läser lite av deras utspel och liksom som vi vill spela. Sen börjar vi bra i andra, tycker jag. Vi gör ett mål där i powerplay och känns som att vi har bra kontroll på grejerna fram tills de får sitt andra mål. Och sen så vet jag inte, vi blir väldigt små och slutar spela på det sättet vi vill och fortsätter liksom hänga med lite i hur de spelar. Och då tar de över och har bra utdelning, något liksom individuellt misstag och lite sådär. Så släpper vi fyra där. Så blir det svårt, vi är uppe på backe i tredje. Tycker att vi gör en bra push. Hade väl kunnat liksom fått lite starkare lägen, känns som. Men överlag var det en ganska bra match utom de 10-11 minuterna som de gjorde sina fyra mål på. Ja, för känslan efter matchen var god, tycker jag. Det är klart man är besviken när man torskar en match liksom, men ja. Det kändes ändå som att ni var jävligt liksom sugna på nästa direkt. Ja, men vi känner väl också att vi har, spelar vi som vi gör, framförallt i första, så har vi en väldigt, väldigt bra chans att ta oss vidare från det här. Men det är slutspel, vad som helst kan hända, så bara gå in med rätt mindset idag på matchen och sen försöka gå efter det vi har snackat om och så sätta dit puckarna när vi får lägena. I slutspel så blir det ofta ganska känslomässigt och det som hänt tidigare matcher hänger med liksom. Tycker du att ni kan resetta på något sätt, eller är det bra att använda det som tidigare hänt, eller hur känner ni där? Nej, men det är en ny match såklart, men det är klart det är lite små grejer som hände förra matchen som kommer följa med in i den här, så det kommer nog smälla direkt från starten den här matchen också. Så, men det är bara kul, det är slutspel, det är så slutspel ska vara. Det är inget jag kan fundera på så direkt. Nej. Ikväll har vi den lilla edgen av att ha hemmapubliken i ryggen. Hur kommer de få se IK Oskarshamn agera från nedsläpp här? Ja, men hårt. Vi kommer spela hårt. Hårt och tufft. Vi kommer fortsätta hitta de här kreativa lösningarna såklart. För det är det vi har varit som bäst på den här säsongen. Mm. Och komma till de A-chanserna såklart. Men just liksom runt sargspelet så ska vi försöka smälla lite mer. Bra. Jag önskar lycka till och kör åt. Tack.